Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Garagedrömmar. Kan det eventuellt vara avsnitt 13? Ja, tiden går i alla fall väldigt fort. Och här sitter jag mitt i mitt nya garage. Ja, och ni har ju säkert räknat ut att den här filmen kommer handla om gjutningen utav garagegolvet, eller grunden heter det. Jag måste ju rikta ett stort tack till Magnus och hans gubbar som har fixat den här otroligt fina grunden till mig. Riktigt, riktigt nöjd. Jag kan ju verkligen rekommendera MM Garden. Garden Design till och med. MM Garden Design. Om du går själv i något projekt där du behöver hjälp med en grund eller någonting. Riktigt, riktigt fin platta har de lämnat till mig och jag är grymt nöjd. Ja, jag tänkte att i den här filmen då så får ni hänga med så gott det går då på hur de gjorde grunden helt enkelt. Men det är inte så mycket mer att orda om. Nu är det dags att vi rullar filmen på hur den här grunden kom till liv. Nu kör vi. Nu har ju äntligen grunden börjat växa på plats. Det var en stor lastbil på plats här idag också som började rycka häcken till mig och grannan. Det är väldigt enkelt att ta det med en sån skopa, måste jag säga. Det ser du. Ja. Grunden kommer närmare och närmare. Och ni ser, där borta kommer det bli en dörr. Och där blir själva garageporten. Ska de väl bara ha i lite armering imorgon och så blir det nog gjutardag imorgon. Avlopp, vatten, gamla elmatningen och där har vi den nya elmatningen i hörnet istället. Thank you.
Thank you.
Kolla, vet du, den här plattan är ju så himla slät. Den är ju som en babyrumpa nästan. Det finns ju... Den ser ju slipad ut, eller hur man ska säga. Den är otroligt fin. Och det är ju tack vare att Magnus, han var ju kvar till typ 9-10 på kvällen. Och körde med helikoptern en sista vända. För att få det här riktigt, riktigt fina golvet. Jag ska zooma in så ska vi se om ni kan se hur himla jämnt och fint det är. Men det är riktigt lent och skönt. Jag vet inte om det går att se. Men det är väldigt mjukt och lent. Jag tänker att det ska bara behandlas med någon form av oljebehandling. Betsil tror jag det heter. Ja, vi får väl se vad jag lägger på golvet. Ja, ett minimalt fall runt golvbrunnen också, precis som jag ville ha det. Och sen så kommer ju både el och nätverk in i hörnet. Jag drar upp vatten och avlopp där, min gamla strömmatning. Och sen så har vi även en liten matning ut till lekstugan där bortifrån. Ja, men då har ni ju sett resultatet. Och visst blev det fint. Och vilket bra arbete de gjorde. Ja, det får väl helt enkelt vara allt för den här videon. Nästa film.
Det borde bli när jag får hit och sätter upp en byggställning eventuellt. Jag har fortfarande någon vecka kvar innan själva byggsatsen kommer. Så att jag tänkte att jag förbereder mig att sätta upp en byggställning runt alltihop. Så får vi väl hoppas att det blir skitbra. Ja. Nej. Jag har inget mer att tillägga. Hör du, tycker du om den här filmen? Tumma gärna upp den. Kommentera gärna någonting också. Det är alltid roligt att läsa era kommentarer. Och prenumererar du inte på kanalen så prenumerera gärna. Ja, det är gott där ute. Så syns vi snart i en ny garagedrömmar-video heter de ju. Hej med er.